De var lite bättre eftergiven där till höger. Upp med högersidan in till. Knacka på lite försiktigt med skänken där, Linda. Så ja, flytta lite på henne igen och säga att nu är vi inne i handen här. Hoppla, hoppla. Bra. Så lite större trav igen med den voltstartkänslan du. Bra. Låt henne gå där, belöna henne lite grann. Så minska. Oh. Och då får du försök känna så att det gungar lite. Oh. Du får inte vara riktigt så snabb själv. Bra. Då kan du byta var på volten här. Och så är det samma sak. Känns du då eftergift, inte förböjd hals. Då är det lätt att tappa framdelen. Och så lite större trav. Lyft iväg. Så ja, och så eftergiften där efterhand. Det är inte så spännande att gå med lite större trav. Utan det ska vara lite mer vardagsmat. Så ja, det ska vara enkelt. Det är inte svårare det. Lite spö där på utsidan om du har. Samtidigt som du svänger. Ja, bra. Minska. Bra, Linda. Bra. Lugna ner också så att du inte är för snabb. Håll det så. För ska du accelerera nu så måste du fortfarande ha lite lätthet i det. Och så får du akta dig så du håller lagom med minimal böjning i halsen. Lite större galopp. Håll den igen. Bra. Förbered och bryt av. Och det är lätt. Och så lite av den större traven igen som vi hade alldeles nyss. Mindre böjd i halsen. Så ja, lugn i steget men lite större. Lugn i steget. Bra. Bra. Och så kan hon få pusta lite. Ja, rätt. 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 Hjälp henne lite grann. Bra. Bra. Och så förbered och gå till trav. Och så landa och rid lättridning lite större trav. Hitta balansen, böj halsen mindre, få framdelen med dig. Där ja. Kom igen, det är bara att rida på.